Boll ut mot Johan Larsson. En perfekt boll och en underbar nedtagning. Johan Larsson i bra läge och den går inte in i mål. Alla studsar på Anestis och sen tar ni stolpen ut sen. Ja, det är så otroligt nära 1-0 för Elfsborg. Oj, vad bra spelat. Rasmus Alm skjuter och vilken räddning av Anestis igen. Chansen, skarven är bra. Och Rasmus Alm. Och så den där vänsterdojan hänger. Här är det Elfsborg som är framme och det är straffspark för Elfsborg. IFK Göteborgs mål, det är Jesper Karlsson vid bollen. Straffen för Elfsborg. Och han tar den! Nej, den som fälls ska inte ta straffen. Så är det bara. Men Karlsson står åt sig returen i alla fall. Anestis klappas om och det ska han ju göra såklart. Johan Larsson. Här Sivert Nilsson är det, där kommer nicken och räddningen i stolpen. Titta! Anestis räddar i stolp. Ja, ett bra inlägg också av Helt Nilsen och där kommer han väldigt, väldigt fint upp, Johan Larsson. Men den där räddningen är otroligt bra. Kan vara ytterligare några sekunder med tanke på att vi hade en minut stopp här. Jesper Karlsson i skottläge. Skjuter Karlsson, Anestis räddar igen. Giannis Anestis, den här greken är otrolig.